med fucking disk. Panik, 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 panik. Jävlar vad mycket. Ja men jag. Gud vad jag lurer överallt. Vill ha näsan. Åh jävlar vad kul du är. Du ser som en sån här troll. Bitch, I look perfect. Jag tog under näsan när jag fuktade på dig. Jag orkar liksom inte mer, det får vara så här nu. Okej. Vad gör jag? Nu är det dags igen. Fast med tandborstar! Hej på er och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Jag har gjort en del sån här sminka mig med bla bla bla. Eller sminka någon annan med bla bla bla. Och jag vill veta vad ni vill att jag ska sminka mig med härnäst. Det kan vara sminka mig med mat, sminka mig med hjälp av, typ som jag ska göra idag, tandborstar. Och jag vet inte, jag har liksom inga fler idéer. Vad kan man göra mer? Sminka mig med... I don't know. Skriv gärna i kommentarerna och säg till mig vad ni vill att jag ska sminka mig med. För jag älskar att göra såna här videos. Så jag tror att ni tycker om när jag gör såna här videos. För att ni skriver det och säger det. Okej, okay. Let's do this. Det jag ska göra idag är alltså att jag ska sminka mig med tandborstar. Och jag har ett så här vanligt trepack. Det här är medium hårdhet på tandborsten. Och så har jag en som är soft. Soft and gentle. Jag tror att jag ska dra upp mina persienner. Vänta lite. La la la. Så där. Men det är egentligen inga konstigheter mer än så. Jag ska liksom byta ut mina sminkborstar mot tandborstar. Smink och tand. Det säger ganska mycket vart fan du ska använda det. Inte på ditt ansikte utan på dina tänder. Men skitsamma. I'm breaking the rules. And the law and everything. Och så ska vi sminka oss med tandborstar. Jag börjar med att bara prima. Som vanligt med händerna. Jag vet liksom inte vilken jag ska använda till foundation. Ska jag använda den som är super soft? Det spelar liksom ingen roll för det kommer se skit ut vad jag än använder här. Känner jag. Foundation. Here we go. Alltså det här kommer se så förjävligt ut rent ut sagt. Ja. Åh gud, det här gör ju ont. Ser ni hur streaky det här är? Det är helt sjukt. Det är liksom ont. Om man gör så här så kommer liksom stråna i tandborsten och bara så här i hyn. Om man gör så här, så för det första så blir det jävligt streaky. Och för det andra så gör det ont. Jag har ingen aning om hur fan ska göra det här. Om man tar den andra sidan. Det här var mycket, mycket bättre. Det här kan ju faktiskt funka. Fy fan, kolla på mig. Ew. Den ser så förjävligt ljus ut också. Åh gud, jag får panik. Den börjar så här dra upp primern underifrån och så blir det bara... a big fat mess av allting. Det här är en challenge som inte ens en Nicky Tutorial skulle klara. Alltså, jag svär. Det finns liksom ingen... Det går inte. Det är ett sånt tjockt lag just nu så att min vanliga hudton lyser liksom inte igenom. Som du brukar göra i vanliga fall. Och det är liksom därför... Den ser så jävla ljus ut nu. Jag har aldrig sett för jävligare ut i mitt liv. Kolla. Kolla här liksom. Jag vet liksom inte alltså, vad ska jag göra. För om man pätar här. Det blir bara mer och mer sträck hela tiden. Så jag får stress. Let's get some concealer in this bitch. Ah, det här gör det bara värre. Åh gud, jag får panik. Ska jag göra det till en serie förresten? Alltså jag sminkar mig med bla bla bla. Det kan vara kul. Kan jag göra typ så här varannan vecka eller någonting. Något nytt. Det är därför ni måste kommentera massa saker så jag verkligen har saker och ting att välja bland. Det här går inte att blanda ut. Det går... Åh! Kolla på det liksom. Ser ni hur... Alltså, ew! Så, nej. Alltså det blir bara streck. Jag tänker så här. Om man tar pudret och liksom gör så här på hela ansiktet. Ska vi testa? Nej, jag fuskar. Så där ja. Foundationhand.se. Och nu ska vi ha kontor. Alltså vi har inte ens gjort klart basen och det går åt helvete.
inte helt åt helvete. Tandborsten är så jävla sträva också, så jag flyttar på exakt allting som ligger under det här. Den blir jävligt sharp alltså. Ja ja. Åh gud, här hade jag inte pudrat. Kolla på det här. Nej, ser ni? Jo, kolla, den är helt streaky. Och, alltså, jo, det är så kakigt här så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Men vad fan? Okej, är ni beredda på det här? Jag ska göra näsan. Det här kommer bli... Alltså, gud, kolla min crease här. Näsan kommer bli rena rama kaoset. Kolla nu. Oj, du flyttar verkligen på exakt allt som ligger under. Fy fan! This is looking shitty. Vi skiter i det här med contour. Nu kör vi vidare på highlight. Jag tänker att jag tar bort contouren som är på den här. Så highlightar vi, får se hur fan det går. Oh my god, det här ser så ratchet ut så jag vet inte hur jag ska ta vägen. Ah! För grejen att i och med att tandborststråna är så jävla hårda så blir det liksom streaks överallt. Du tar ju liksom bort allt här. Fy fan alltså, att ni ser mig så här nära nu. Gud, ser ni hur illa det ser ut? Det här ser inte bra ut. Och vet ni vad fan vi ska göra nu? Ögonbryn! Jag får stress av det här. Men jag märkte att de här tandborstarna är väldigt smala här på spetsen. Så hittills går det ändå bra. Typ. Just nu ser det för jävligt ut. Men jag tänker att när vi använder lite concealer sen. Så kanske. I can make this work. Boom, Vogue, Cara Delevingne eyebrow. Jag vet inte om man uttalar det efter någon. Cara Delevingne. Okej, concealer. Nu. Varför tar den bort concealern där jag fucking lägger den? Okej, jag får köra på den här bushy brow idag då. Ska vi köra crazy? Jag har den här paletten från Jeffree Star. Kolla på den här. Jag tänker att vi ska vi köra riktigt jävla crazy. Jo, men det gör vi. Fast vi gör det crazy, fast vi försöker göra det snyggt. Vi ska göra så här rosa smoky eye typ. Jag tänker mig de här tre färgerna. Åh gud, de här tre färgerna och den här. Jag vet inte om jag ska ta den här sidan eller den här sidan. Det gör ont. Jag borde lagt en transition color. Vi lägger det nu. En lite så här brun, lite skugga i globisen. Nu kommer vi till det som jag är nervös över. Vi ska använda den här rosa jävla skogen och lägga så här precis i mitten och på kanten utav ögat. Oh my god. Oh my god. Jag ser så förjävlig ut. Under ögat kan vi ta den andra sidan. Det funkar mycket bättre. Vi kör på den här mörka skuggan och lägger den precis i kanten. Det är så mycket fallout här också. It's mascara time! Så här. Och så får man bara gnugga den här lite grann. Jag tänker att det här kommer vara det lättaste. Ja, men det här gick skitbra. Det sista jag ska göra nu är att applicera ett läppstift. Och jag valde ett läppstift som kommer matcha mina ögon och kolla på det. Det är så rosa så det finns inte. Det är helt... Vi har en liten tandborste kvar som är oanvänd. Så jag tänker att vi tar den här sidan så. Och gör så. Jag tror att det här kommer vara ganska lätt också. I hope so, i alla fall. Och jävlar vad övermålade de blev. Jag brukar ofta måla över lite grann, men det här var ju fan. Alltså. Ja. Nej, det får vara så här nu. Nej, alltså okej, nej. Det här är så fult så att det här förtjänar inget sånt här intro. Outro. Fucking close-up. Whatever. Och med det så vill jag faktiskt säga tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte att den var kul. Och som sagt, kommentera gärna i kommentarsfältet vad ni vill att jag ska göra nästa gång. Så gör det här till en serie, för jag tycker att det är skitkul. Yay! Årets serie 2017! Nej, okej. men ja, tack så mycket för att ni har kollat. Tryck gärna på tummen upp om ni tyckte att det var bra. Så syns vi igen i nästa video. Puss och kram. Hejdå.
stay flawless, I love you, bye.